Tjena, tjena! Jag tänkte visa hur vi ska göra en call-out i DaVinci Resolve. Så vi hoppar rakt in. Så jag har ett litet kort klipp här av min kompis som håller i en Canon. Så jag kommer hoppa in i Fusion. Med media insläktet kommer vi lägga in en tracker. Sen kommer vi lägga in en merge därefter och en till merge. Och för att få upp den här menyn trycker vi Shift Space. Så där, det jag kommer tracka är Canon-loggan på kameran. Så där, och så trackar vi till sista framen på den här knappen. Det kommer gå ganska fort eftersom det här klippet inte är så jättelångt. Så där. Och då börjar det roliga. Så jag kommer lägga in en painter, en mask painter. Sen kommer vi lägga in en background med mask paint selected. Ja, de connectade inte ändå. Men ja, vi tar den till backgrounden. Och så tar vi backgrounden ner till merge 1. Och paint masken så kan vi tar vi den här polystroke. Då måste vi hoppa till en frame där vi ser Canon-loggan. Och det här är inte så jättenoga nu. För där, ni kommer förstå varför sen. Så nu behöver vi inte rita exakt på loggan, om man säger så. Så gör vi sådär. Tänker jag att min text kommer stå här ovanpå linjen. Background kommer vi ändra till vit. Sådär. Ser vi att den här är ganska mjuk, så vi kommer gå in på stroke controls. Nej, brush controls. Ändra softness till minsta, för jag vill ha den hård i kanterna. Sen storleken. Jag brukar gilla att köra på lägsta, typ 0,08. Men jag kommer köra lite tjockare nu, för att köra så då kommer inte ni se linjen. Så gör vi så där. Sen ansläktar vi allting här nere och vi kommer vilja ha en text plus bara. Och där skriver vi Canon, bara för att han håller in Canon-kamera. Och den måste vi även ansluta merge 2, annars kommer vi inte se den. Och den lägger vi där uppe någonstans. Det blir skitnice. Kan man ändra font och så vidare om man vill det. Jag kommer flytta ner den så där. Och i stunden gör jag inte det här jättemycket. Så vi kommer gå tillbaka till paintern. Och så kommer vi släcka den lilla fyrkanten i änden där nere. Högerklicka. Polyline, polystroke 1, polyline, publish, publish points. Kommer vi få en ny liten grej här nere som heter point 0. På den vill vi högerklicka, connect to, tracker path, position. Nu, det vi gjorde nu var att vi connectar den här till vår tracker. Så om vi nu flyttar den här så kommer linjen följa vår tracker upp och ner. Och du, det hela klart i stort sett. Vi kan börja animera, eller vi ska göra så här. Vi lägger in en, inte square, rectangle heter de. Så där, rectangle. Det är svårt här med geometri. Och den vill vi ansluta till texten. Kommer funka som en mask då. Och den kommer vi gör ungefär samma storlek som texten på ett hum. Typ så där. Och så flyttar vi den där texten här. Så där. Nu kan vi börja animera. Så vi kommer börja med painten. Eller med linjen. Kallar det vad du vill. Sen kommer vi göra en, på write on kommer vi göra en keypoint där. Och så kommer vi dra den hela vägen ner till noll. Sen på, vi kör på någonstans där på 20 frames eller någonting. Gör en till keyframe. Och så drar vi upp den på max. Och då har vi en animation där på vårat streck. Sen kommer jag vilja ta texten på layout. Och så gör vi en keyframe där på positionen. Och på den första keyframen kommer jag dra ut den här utanför masken så den inte syns.
Och sen kommer vi kliva upp en frame bara. Tror jag blir bra. Och så kör vi upp den här igen. Flyttar vi upp den. Inuti masken så den syns igen. Och där har vi en call-out-effekt. Sen kan man ju lägga in lite, om man går på settings här då, då är vi under texten fortfarande. Så kan man lägga in lite motion blur på texten om man vill det. Om man vill sälja effekten lite mera. Men där var det klart.